FARAO! Efterkissrysningens variant i radio. Nej, jag vet inte. Får tjejer, Malin, efterkissrysning? Det är väl de som får det? Va? Nej, ofta när jag tar upp det med tjejer så förstår de inte vad jag menar. Nej, jag vet inte vad du menar. Det är nästan som en liten kissorgasm. När man har kissat och ser man så här... Den sköna känslan. Ja, men då ska det vara den här gången när man är väldigt, väldigt, väldigt kissnödig. Absolut, och så går man och gör det. Malin? Ingen aning. Det här känns... jag måste nog kolla upp det här med lite vänner. Gör som annars. Prova att fejka en kissorgasm. Mm. Det känns ju inte helt otänkbart. Det känns som att ni tjejer skulle kunna få olika saker ofrivilligt också. Oj, nu röst till plötsligt. Va? Eller? Va? Vadå? Hur menar du? Nej, men det här var så konstigt. Vad pratar vi om? Jag kan ju ingenting om tjejer. Jag försöker förstå mig på det. Ska vi göra så här? Jag lever ju nära en, men jag förstår fortfarande ingenting. Vi kör din diss istället. Eller hiss, vad är det? Nej, det är en diss! Är det en diss idag? Ja! Alltså så här. Du har varit på parmiddag och berättat för mig. Yes, and I enjoy a good drama. Jag kan tycka att så här, det är ingenting fel med det. Men du vet, när du får front seat. Aha, när man är på en parmiddag och så märker man att så här, paret har a bit of a hot potato. Och no offense, jag ska inte fortsätta bygga på mitt kvinnohat, men det är oftast tjejerna som börjar. Det är oftast tjejer som börjar bråka alltid, vill jag bara säga. Som också är väldigt irriterade på sina killar. Ja, fast de är ju också... Oftast är ju tjejer generellt uncrowned queens of passive aggressiveness. Så att det börjar alltid så att de bara... ja, men... brukar ni bråka om till exempel sex? Kan de fråga så här rakt ut, alltså mig och min pojkvän. Och min pojkvän är ju väldigt, liksom, man kan säga att han är lite fin i kanten. Liksom, han är väldigt, he has a lot of grace and dignity. He's royal, du vet. Så han tycker att det där är typ det värsta som finns när folk håller på så där. Och så ser man hur andra, liksom parkillen börjar skruva på sig. Bara, och det får man veta, I know what's coming, I know what's coming. Don't you go there, don't you go there. Och jag ser också hur hon tittar på henne och bara... I'm going there. I'm halfway there. Vart är det vi ska? Jag förstår inte riktigt. Nej, men de börjar bråka om någonting som de inte har rätt ut. Säkert bråkat på vägen dit eller kvällen innan. Och sen ska hon ta upp det och så ska hon... inför alla. Ja, och så ska man ofrivilligt medla. Eller vad tycker ni? Eller det här är också favorit. När hon hänger ut killen. Nej, men gud! Det var som den där gången Mårten är din. Nej, men alltså det kan jag få berätta. Nej, men alltså du, det är väl okej att jag säger men vad din mamma gjorde. Nej, men det här bryter de kommer inte tycka att det är något problem. De kommer inte tycka att din mamma är jätteäcklig som gör det där. Och jag säger alltså bara, lägg av. Inte regeln att man ska bråka klart hemma. Sen så kommer man överens om en gemensam story. Så här gick det till, den här personens fel var det. Sen kan man ta ut det i offentligheten. Nej, men jag tycker så här. Ta inte ut det i offentligheten överhuvudtaget. Här kommer tips. Keep it for yourself. Ja, fast det kan ju vara kul med vi bråkade häromdagen och så har man liksom kommit över det. Ja, om det är så här, det var en kul take på det. Men att be folk att så här, ofrivilligt bli Judge Judy. Du vet. Kanske inte på en parmiddag. Det kan man göra med sina tjejpolare. Jag är så trött på min kille som gör det här. Varför är det så stelt med parmiddagar? Vi borde förbjuda det egentligen överhuvudtaget. Okay, Ola, I'll be the first. Det hade varit den första på den bollen. Då bestämmer vi det. Ja. Det här var morgonens diss. Tack så mycket, fantastiska FARAO. Tack så mycket.